Hey, välkommen tillbaka igen då. Det är Nick Agrem som talar. Kan du det här tre? Alltså kapitel tre. Jag ska gå igenom den som ni måste kunna, inte den som ni bör kunna. I sammanfattning så gick jag igenom båda. Vad ni måste kunna och vad ni bör kunna. Men här är, kan du det här, är mer specifisk. Än jag ska gå igenom de begrepp och skills. Färdigheter som ni måste kunna. För att klara kursen då. Ska vi titta. Vi hade tre moment. Vinklar, likformighet och koordinatgeometri. Bara de tre. I vinklar är det lite mer omfattande, lite mer... Vad heter det? Repetition av vad ni har lärt i grundskolan och i ettan. Till exempel vinklar, så vi har gått igenom begrepp rak, rätt, spetsig och trubbig vinkel. Bisektris har vi gått igenom. Sido, vertikal, alternat och likbelägna vinklar har vi gått igenom också. Rättvinklig, likbent och liksidig triangel. Ytervinkel, radie, diameter, korda och cirkelbåge, rand och medelpunktsvinkel. Om du svarar ja till allting den här, att du kan dem, du förstår helt och hållet när ska du använda dem och du förstår helt och hållet att att du begriper dem när de använder den i olika sammanhang, då låter det bra. Men om du skriver nja till några av dem, då måste du repetera. Med mina elever så brukar fråga om de kan förklara den till andra. Då är det bästa. Det betyder att du förstår verkligen vad det innebär när man förklarar dessa begrepp som finns i den här. Strategier. Använda några klassiska satser om vinklar, till exempel ytervinkelsatsen, räddvinkelsatsen, de som vi har gått igenom. Och sen vi har också rand- och medelpunktsvinkel och vi har också och följdsatserna då som vi hade. Som jag har gått igenom i sammanfattning. Och sen kommer det begrepp i likformighet. Likformig, vad det är, innebär det? Parallell transversal, topptriangel och transversal satsen och sådana. Här är det lite nyare variant. Använd några klassiska satser om likformighet. Till exempel topptriangel satsen och transversal satsen. Avgör om trianglar är kongruenta. Den går här redan, kongruenta. Och det måste ni kunna. Det är färdigheter, de måste kunna. Koordinatgeometri. Har vi analytisk geometri då? Vad det innebär? Vad använder vi? Och sen vi har Pythagoras sats och katet och hypotenusa. Använda Pythagoras sats. Det är lite mer komplicerat än vad ni har lärt i nian och i ettan. Använda avståndsformel då. Det handlar om koordinatgeometri. Det var dem. Men jag skulle berätta att om ni tycker att ni är inte säkra, då betyder det att ni har inte lärt dem än. Det är lika bra att repetera och repetera och repetera. Behöver ni några exempel, några stenciler, så fråga gärna läraren. Jag skulle vilja gärna att mina elever frågar mig, Nick, kan du ge mig några stenciler till? Därför att den här boken har jag gjort redan och men jag fattar inte riktigt än. Så jag vill repetera ännu mer. Så fråga. Men det bästa att man kan göra är att ni måste jobba. Det här är färdigheter att det finns inga genvägar, säger vi ofta, vi mattelärare. Det är samma sak som språk. Man måste lära sig de ordet som ni måste kunna användas på moderna språk till exempel.
matematik det är en naturvetenskapsämne och samtidigt det är också ett språk. Därför det är jättemånga nya begrepp som ni måste kunna använda utan att använda lexikon. Och ni måste kunna förstå. Ja, lycka till!